En liten film här. Jag har på mig Charlies tröja. Här ligger Sten. Just nu så ligger vi och väntar in samtal från Albano. Där vår lilla Adi ligger på operation. Hon ska få skruvar i bakbenet och i höften och i rumpan. Och jag hoppas att det ska gå bra. På återseende, kära vänner.